Brett Rakhshani är klar för Linköping Hockeyklubb. Ja, det var inte det vi skulle snacka om. Vi drog den här videon igen. Ja, Djurgården karriärläge. Vi ser att vi möter Gävle och Norrköping i den här episoden. Det blir Norrköping jag är mest rädd för. Men det är inte heller bra att komma till Gävle och spela bortamatch. Det är också tufft, det brukar vara tufft. Gävle är ett sånt lag som alltid gör vad som behövs, och de klarar sig alltid i Allsvenskan. Så är det bara. Jag ska bara se var de ligger i år. De ligger 13:e plats liksom. De klarar det liksom. Ja, vi kollar till laget nu innan matchen istället, här inne i lagställningen. Officer Klaström, 19 år. Jag tänker köra man i den här matchen. Det känns, vi måste få igång han också. Jag har aldrig kört det, jag har aldrig testat honom ens. Check får spela. Ursäkta om någon som känner check, eller om check kollar. Du kollar nu check. Ska jag bara. Men du ser inte så bra ut där i alla fall. Du är säkert bra på riktigt, det är inget snack om saker. Men där ser du inte så bra ut. Och ja, alltså det är bara för att Arvidsson är skadad. Så ja, vi kör så. Ja, alltså så här, det var exakt så här arenan såg ut innan de fick en ny arena. Det var lite synd att de fick, nej det var nice. Jag ska bara, det är nice att de har fått en ny arena. Men det är synd för den här serien. Skitsamma, vi ska vinna den här matchen. Så är det bara 3 pinnar er som gäller på kontot idag. Det är bra att han vänder om då. Klaström får den till Amado Javo, skjut! Oh! Hedvall gör en bra räddning. Jag känner att min hals, den bara fuckar ur just nu. En check in i mitten. Ja, det är bra med Checkwi. Men Checkwi vänder upp, placera in. Oh! Ja, det är bra bollvinst av Javo. Det känns ju som sagt bollvinst hur många gånger som helst i den här serien. Ja, men vem fan en bolltapp. Klaström passar till, vem är det som har den? Det är Facetas, skjuter! Och på returen! Första lyckas sluta, jag måste bara säga också. Snart har vi 2000 prenumeranter. Alltså, det är sjukt. Och vet ni vad? Det kommer komma en eller två väldigt, väldigt fina videos då. Väldigt fina. Det kommer vara... jag vill inte avslöja. Men... bara prenumerera så kommer den videon att komma. Eller de två. Så Williams, vem är du ens? Örebro, Ormo heter han ju. Ja, men vem fasen också, det är... Nej, Oslo! Ja, det är bra. Men Checkwi kommer runt kanske. Kan han vända in på mitten, det är mycket bra. Yes! Damn! Yeah! Men Checkwi assist av Klaström, han gör assist. Han kommer stiga i way i overall. Han är bara 60, han är 64 overall och bara 19 år. Woo! Också, det där får inte hända. Bra Björkström. Ja, det är mycket bra upp mot Amado Javo. Amado Javo! Djurgårdens IF Amado Javo. Nej, nu tappar vi bollen i ett farligt läge. Och ja, det här blir farligt, det här blir farligt. Åh nej, nu kommer... Aj, aj, straff. Aj, ah. Så vi ja, det blev inte så. Ja, ja. 1-2, okej, vi ska ta 3 poäng oavsett. Woo! Vi tar 3 poäng från den här vallen. Jag vet inte vad. Vi hörs nästan sen. Nästa match. Lite ändringar. Broberg istället för Radetinac. Radetinac var sådär tycker jag. Bernt, oj, det var inget konstigt. Arvidsson är med igen efter sin lilla skada. Men det var inte lång skada. Så vi visar tabellen efter den här matchen. Då vi går till uppehåll i seriespelet i alla fall. Ja, Peking på riktigt. De är sjukt bra. De har Emir Kujovic, gammal HBK-are. King, men ja, han spelar tyvärr i Norrköping nu då. Men Norrköping, vi ska ändå vinna över dem. Vi ska vinna över dem.
Bra Arvidsson vinner en jäkligt bra där. Och det kommer till Arvidsson igen. Och kan få in den. Ja, det kanske är frispark, men det blev det inte. Klarström. Oh, vad nära. Klarström är så duktig. Faktiskt. Det är en kille vi måste fortsätta spela med. Han är duktig faktiskt. Ja, det var kanske inte så bra. Amado Javo, fast Mushek, vi får den där. Och han kom förbi och skjuter. Och Amado Javo får fram den mot Mushekwi. Mushekwi! Va? In den mot mitten. Kolle passar till Arvidsson. Som kan han få in den. Ja, det är mycket bra. Mot Mushekwi! Jätte! Mushekwi briljerar alltså. Han gör mycket mål. Alltså han är igång, han är livsform nu. Kolla inlägget med nicken alltså. Rakt i stolproten. Vi kan kontra precis innan halvtidsvilan. Men halvtidsvilan är kommen. Det står 1-0 till oss. Bort med den, Colley. Aj! Hur gick den in? Colley, jag tror inte Colley var med riktigt där han... Visst, jag låter inlägget komma, men jag trodde Colley hade bättre koll där. Hittar ut till Radetinac. Radetinac kom förbi den här gången faktiskt. In, offside. Varför står man offside i ett inläggsläge? Javo, kan man få fram den? Mushekwi, hitta tillbaka Javo till Ödegård. Natch. Åh, bra boll. Åh, passa fram den då. Mushek, vad händer där? Kom igen, skicka in den, en bra boll. Vad är det för boll? Facetas, Facetas vänder upp straff! Yes! Vi måste komma igång med Radetina. Han måste få något... oj, vad liten som där är. Han skjuter den! Den måste gå in! Yes! Jadå! Åh, vad skönt! I den 80:e minuten! Alltså min hals, alltså den blir tom när jag pratar. Men! Varför går vi allt framåt? Varför går vi allt framåt? Det var inte bra. Radetinac får fram den i alla fall! Till Mushekwi! Och vi har straff! Nu får Mushekwi faktiskt ta den här. Sätt dit den bara. Vi vinner. Vi ser tabellen och det är tre lag som drar ifrån lite. Det är då AIK, Malmö och Djurgården. Vi ligger ett poäng bakom etta. Och det är ju AIK och Malmö FF ligger före oss på målskillnad. Vi släpper in lite för många mål tycker jag faktiskt just nu. Men målskörden har vi inga problem med just nu. Vi ser att det ser bra ut. Niyasha Mushekwi leder med 12 mål. Yes! I nästa episod väntar BP. Vi får se om det blir någon mer match. Men hoppas ni gillar den här videon. Halva säsongen är spelad. Tryck på gilla-knappen. Snart kommer 2000 prenumeranter. Vilken jävla ära alltså. Ha det bra, hejdå!